vägen. Dammarkullen var så stor i min plats än Hisingen. Majerna, Röda Sten, Öxborg, Rikebäck, Biskopsgården, Almendal, Partille, Brunnsparken, Kungsgatan, Mariaplan, Långgatorna, Stigberget, Hängmatta, Esbos. Letar efter Lars. Här är Rossell igen, Morsak i mitten, och den är 2 meter för branten passning. Tretton minuter, första perioden, ännu inget mål i Skandinavien. 5-3 skott på mål för borta laget Leksand. Elias för Karlberg. Spelar in och Dickovs sprattlar till med benskydd och klubba. Holger Karlsson i mitten, Inala håller i pucken. Jerry Inala, där kommer passet till Grönlund! Och Anders Grönlund gör en mål för Grönlund! Snabbt vändning i spelet här. Pucken kommer upp, en liten touch där av Lärsimitsson också. Inala, det är den här aktionen bakom mål. Det är stoppet som gör att det blir jättesvårt för försvaret att efter det kunna kontrollera vad som händer. Inåkande spelare, Elias som tappar lite grann där när Inala kommer och Grönlund får komma och bomba upp den där i krysset. Ja, han är inte många meter från målvakten när han trycker slagskottet, Anders Grönlund. Nej, det är han inte. Nummer 15, Anders Grönlund! Får komma åka möta pucken också. Här kommer mer. Greco letade efter Filip Johansson. Leksands klubba i vägen och upp i droppnätet. Jerry Inala, ja. Inala som gör den förflyttningen bakom mål när han gör när det är stoppet mot Elias i Leksand. Det är det som gör också att kolla för på Leksands försvaret som tittar hit och fastnar lite grann på den här stolpen, alltså den närmaste stolpen. Och där också tappar och Grönlund som kommer smygande in. Grönlunds andra mål för säsongen. Sinne målet. Bra läge för Louis. Det är Morsak. Inala. Möter Alsing. Och så det är 3-1 läge. Inala. Morsak finns fel. Var och det är! Är det 2-0? Ja, det är det! Ja, pucken försvann nämligen, så jag trodde nästan att Mantas gjorde en sån där himmelsk räddning. Men den fastnar alltså uppe i innernätet där uppe vid... Det är 2-0. Ja, och det är Morsak som gör det. Och det är ett jättefint samarbete. Det är en snabb spelvändning som ger det 3-1 läge. Det går ju 4 man. Ser du Leksand? 4 man. Vi har sett de här tendenserna i första, även i andra. Hur Leksand tappar spelare. Och det är den här kedjan vi har berömt. Greco, Inala som är med i spel, eller som får pass här till Morsak som bara trycker upp den där. Ser rakt upp och pucken bara fastnar där uppe i taket. Hur läckert mål som helst. Av Morsak som kom till Frölunda för några år sedan och var en målkung den gången. Vände ut i Europa, kom tillbaka och har blivit mer än... Gnuggare än liksom sista tiden och ytterst nära 3-0 här. Ja, och det var Niklas Larsson som fick den här stora chansen att göra 3-0 med en fin räddning. Jakob Nilsson, Pontus Johansson, Ryan Lash kommer få stora ytor. Och han lägger den mackan! Jätteräddning Ortio. Jakob Nilsson fick inte upp den. Mer Jakob Nilsson. Lash. Pontus Johansson. Lash. Johansson. Jakob Nilsson. Max Friberg, Lash. Lash. Och vi bortre stod. Max Friberg med klubban i isen. Jakob Nilsson. Lash. Joel Lundqvist.
Pontus Johansson. Lash. Boxen väldigt lite nu, eller triangeln. Här Jakob Nilsson. Jakob Nilsson! Han skvätter upp den i första krysset. 3-1 Frölunda, gör två mål i nummer ett överläge. Det här var 5-3. Och Jakob Nilsson visar vilken ruskigt fint handledsskott han har. Ja, han sköt. Han sköt. Och tredje gången in. Ja, då bockar han upp den. Svetsar upp den i nättaket bakom Joni Ortio, förlåt. Men wow, vilken härligt avslut. Tre gånger om fick han stå där och skjuta. Och som sagt, tredje försöket så överlistar han Ortio. Och Frölunda fortsatt i nummer ett, överlägg i 50 sekunder då. Jakob Nilsson som var borta från hockeyn i nästan ett år. Men korsbandsskada har sakta men säkert blivit allt mer delaktig och ser mer och mer ut som den hockeyspelaren var. Titta, Greco får i läget. Passningen från Innala. Jakob Nilsson huvudroll när de här möttes för en vecka sedan. Ja, vi kollar på de tre möjligheterna det första året med en bra räddning. Den andra, ja då går den strax utanför, träffar plexit. Och så har vi då det tredje. Det som blir mål. Tredje gången gilt, ja. Jajamän. Han la ju in 3 av 3 straffar när matchen avgjordes i Jönköping där för en vecka sedan. Den passningen är bra. Innala har väljer då. 4-0, Örebro Malmö. 4-0. Så. Är jämnt. Folin spelar smart och så blir det via skridskon på Patrik Karlsson. Högt inspel från bakom mållinjen. Den håller trycket, Friberg gör det där bra. Åker på en tackling, Folin tar pucken. Det var Wilhelm Strömgren som tacklade Friberg. Och Brynäs kan ta pucken via Ola Palve. Vad får han med sig då, Palve? Ja, inte mycket. Förutom kanske en offensiv teckning, när det blev inte för god. Johansson kunde inte fånga och blockera den pucken. Greco för Joel Lundqvist och sett jätteläge där Patrik Karlsson borrar in 2-1 för Frölunda. Efter 6:25 har göteborgarna gått från underläge 1-0. Brynäs till ledning 2-1. Han som kallas Purre har nätat. Ja, som man gör det. Lindbäck spelar ut pucken på sig. Greco är först på den, petar ner. Och det här gillar jag. Direktpassningen. Rutinerade Joel Lundqvist. Direktpassningen är helt avgörande i den där situationen. Lägger han inte den på en gång? Ja, får han inte den möjligheten. Men som han får träff på det avslutet. Men det är inte ett väldigt vackert hockeymål där Greco, när han ser pucken komma längs sargen, tittar upp och ser att där är Joel Lundqvist. Joel Lundqvist vet när han får pucken. Där är Patrik Karlsson. Patrik Karlsson vet. Där är krysset. Ja, absolut. Jag håller med dig, Johan, att pratar man engelska där, så är det något som man brukar benämna tic-tac-toe. Andina pratade om det, att han var inte nöjd med sin prestation. Nej. Hoppades leverera mer och har liksom, ja, men tagit en funderare ett varv till för att hitta rätt och jobbar på det verkligen. Mm. Och känslan är att han är rätt ute. Det är en spelare som jag tror han drar väldigt mycket nytta av att spela med de här två hårt arbetande spelarna. Han läser spelet, men framförallt när han får pucken. Janne Larsson i bild här, kan man väl säga. Nygammal assisterande tränare som kommer in och drar lite linje för forwards. Mm. David Prince finns inte i båset längre heller, så att det pratas om sjukdom där, okay. Och ja. Eventuellt efter nyår. Jag vet inte vad det handlar om, men där är det Rotelli Olsen! Pucken går fram, Wikström är snabbt! Norrmannen! Gör sitt fjärde mål på 6 matcher. Han firar ju nästan 17 maj, för det är ju inte en målspruta, men nu är det vinst varje gång nästan. Mm. Mats Roselli Olsen. Och på mål från Lasse, på mål från Roselli Olsen. Betyder ju hur mycket som helst för ett Frölunda där målskyttarna just i tillfället går lite torra. Vi tittar på det här
hyfsat bra dump. Kalle Klang ut och stoppar. Där har Tony Sund pucken och möjlighet att göra någonting. Han missar pucken. Där har vi det här ansvaret. Lägga pucken bra. Tony Sund, etablerad back, ger bort pucken. Jag vet, det händer. Misstag händer. Och man kanske ska reda upp det till varandra. Det går väldigt fort. Och så kör han en halv volley. Mats Roselli Olsen. Jättesnyggt. Men är inte det också en eminent läcker och oerhört vacker passning? Det är Jakob Nilsson direkt ser det, chippar med en bäcken och den sätter sig på tejpen. Ja, det är jättebra. Det är suveränt. Matchen står och väger. Ja, då är Roselli Olsen målskytt och Lasu är målskytt. I den enheten, och det är fler kedjor som levererar, producerar i Frölunda. Som. Intensiv teknikduell mellan Joel Lundqvist och Per Lindholm. Måns Forsfjäll är och ber om ursäkt för han höll på att skjuta av handen på Anders Grönlund som stod i båset. En puck som smattrade till där i plexiglaset, men klarade sig även nya materialförvaltaren för den här säsongen i Frölunda, Andy Fagerström. Spelet är 5-5. Och disciplinen skulle bli avgörande. Det sa både Roger Rönnberg, Oskar Möller och Niklas Lasu efter den andra perioden. Vi ska se om det är någonting som spelarna har lyssnat på. Eller noterat. Friberg finns bakom mål. Lindbom finns på backplats. Får den pucken också. Vi är Roselli Olsen. Joel Lundqvist. Ja, där inne fanns Friberg, men han stod någon meter längre bak. Sandberg. Den är felvänd, Andreas Wingerdé. Lundqvist, och då spände sig på det så mycket han kunde. Kommer David Nilsson, och det är ledningsmål för Frölunda. 3-2. Liam David Nilsson, efter den tuffa tacklingen från Joel Lundqvist, öppnar upp allting. Och Liam David Nilsson gör sitt första mål i SHL den här säsongen, och vi ställer vid det första. Karriären till och med. Pucken gick och hämtades. Den tacklingen från Joel Lundqvist öppnar upp allting för arbetet sen. Och ledningsmål för Frölunda som leder 3-2. Och första SHL-målet är ett faktum för Liam Dover Nilsson. Redan tidigt inför säsongen så sa ju Roger Rönnberg att hålla ögonen på Liam Dover Nilsson. Han kommer att fröjd att följa. Då har han kollen här, kanske Cooper. Ja, Frölunda fansen skriker nästan på varenda situation här. Ja, verkligen. Ingenting där, Cooper bara slänger om kull Frölunda spelaren. Åt, den här gången skjutsen. Halv minuten kvar i 5-4 spel för Frölunda. Har stora bekymmer att ens för tillfället ta sig in i egen zon, eller i offensiv zon. Borgman, långa spelet för Patrik Karlsson, vidare för Friberg, Karlsson igen. Borgman uppe vid blå linjen, Karlsson håller i, vänster sidan Filip Johansson, Borgman till Karlsson, mellan cirkeln Max Friberg, är det Louis Eriksson, Karlsson, Louis Eriksson, Eriksson igen för Patrik Karlsson, Karlsson håller i och så skjuter han, och så skjuter han högt. Returen från sargen för Filip Johansson. Fått manskap hos Växjö. Max Friberg håller i pucken. Och Eriksson, Friberg, skjuter vid sidan av målburen. Borgman fångar upp. Patrik Karlsson, nyss inkomne Keegan Lowe, jobbar mot Karlsson. Johansson till Friberg, och Frölunda gör matchens första mål. Torkan är över. Max Friberg gör mål. Jättefin framspelning. Tror att egentligen inte haft någonting i det här powerplayet.
Så framspelar Filip Johansson till Max Friberg som är inblandad i några kollisioner, har reser sig upp och rakar in den där i öppen bur. Passningen, Johan, passningen är briljant. Så är det, och Max Friberg ger hemmalaget ledningen efter 13 minuter och 19 sekunder och bryter därmed en 15 matcher lång måltorka när han gör sitt första mål i den här säsongens slutspel. Jag var precis på väg att berömma Växjö, för jag tycker man försvarar sig otroligt väl hela, boxplayt igenom egentligen. Och sen är det väldigt, väldigt bra gjort såklart av Frölunda. Och jag noterar också i Växjös bås att ryggtavlan med tröja nummer 11, Kalle Kossila, är i båset igen. Viktigt besked för dem såklart. Icing efter 13.55. Ja, 15 matcher sen senaste fullträffen för Max Friberg. Ja, vackert sådant också. Kanske inte det svåraste målet som Max har gjort, men han står på rätt plats. Precis där passningslinjen är öppen. Han positionerar sig jättebra. Sett pigg ut tycker jag sista två matcherna framför allt. Även involverad i många situationer här idag. Tillbaka till Fantenberg, Russell, en. Patrik Karlsson väljer att bara lägga ner pucken djupt. Joel Lundqvist som uppvaktar Oskar Fantenberg för att få i då fyra nya fräscha spelare för gästerna. En av dem är Anthony Greco. Skridskåkning Greco när han liksom flyter fram i väldigt fart under öra. Asa ger in alla vidare för just Anthony Greco. Styrning från Greco på hans avslut. Så styrs pucken in och frågan är om det är Jan Mursak som tar kampen framför Marcus Högberg med Anthony Grecos avslut. 2-0 på tavlan för gästerna. Innalas dropp, Grecos avslut som går via ett par spelare. Och frågan är om inte Jan Mursak är sista spelare som pucken tar på. Ja, möjligt att den går också på Oscar Fanten. Nej du, nu är Jan Mursak som pucken går in med. Men pucken ändrar ju riktning först på Jesper Petterssons klubba. Och sedan blir det ju perfekt för Jan Mursak. Och där ser vi också någonstans vikten att ta sig in framför mål. Att avlossa skotten från skottsektorn. Någonting som Frölunda gjorde väldigt bra i den första perioden. När man alltså sköt 12 skott totalt. 8 utav dem i skottsektorn. Och precis som Roger Rönnberg eftersökte, så ville han fundera utav den bara. Hultström. Ryan Lash eller Max Friberg som inte kan spela. Det är nytt folk in för Frölunda i numerärt överlägen. Men Linus Fröberg är skicklig i spelet. 4 mot 5 för Luleå. Brännström. Som har gjort ett mål i numerärt underläge under säsongen. Greco klappar klubban i sig så hela Skandinavium hör den. Filip Johansson, Patrik Karlsson kommer fram och det är kvitterat! Och det är powerplay! Och det är 1-1 i Skandinavium! Anthony Greco! Ja, får man spelet över större ytor, Filip Johansson, och smart passning från Patrik Karlsson som letar bladet på Greco som står placerad. Han har liksom klubban inne i målgården, står utanför och kan liksom bara peta till eller styra in den pucken. Selgen kommer inte åt honom riktigt. Viktigt för Greco som gör sitt femte mål som ska vara den här målskytten, men framförallt för Frölunda och få utdelning i sitt powerplay. Ja, jag tror att det där målet
och just i numerärt överläge. Extra, extra välkommet för Frölunda och fansen. Mursak vinner puck. Så var det ingen snack om att han skulle till Göteborg igen. Nej, okej. Okay. Så man har tagit sig andra rollen här som den defensiva klippan. Sen tycker jag också att han är bättre, eller blir bättre och bättre i spelet med puck. Även om defensiven är hans styrka. Lindbom byter plats med Folin. I tekningen. Lasu, Rosseli Olsen. Folin då, trycker fram. Ryan gör det där bra. Kunde inte Olofsson gå attack mot mål, för det var Forsberg var redan på väg in. Det hade blivit offside. Greco gör det där, det är fint. Det är lite fint tekniskt nummer. Bra jobb av Bowman, lyfter på klubban på Greco precis. Mer Greco, den snabbe. Oj, vad snabb han är. Han är ruskigt snabb, Sammy. Ja, nej, men när han kommer in och blir varm i kläderna här på en lite större isyta än vad han är van vid, så kan det nog bli bra. Greco. Tommy Nilsson. Den unge spelaren som får mycket förtroende och speltid. Friberg då fortsätter att vara tacklingsbenägen. Merby får hjälp av Oliver Lauritsen, en annan spelare som har Frölunda förflutet med framgång och SM-guld. Joel Lundqvist, Merby där, trycker bort pucken. Filip Johansson håller den kvar. Ni vet vad som gäller i andra perioden, det är långt till eget bås. Därmed kan man få ett stort tryck som puckförande lag. Frölunda får här och nu. Skott från Tom Nilsson i mål! Kvitterat i Malmö. Tom Nilsson. Och då är det jubel hos de som håller på Frölunda. Ja, det är ju det, den här kedjan som gör det. De är så tunga att möta med Radan Lenz, Lundqvist, Friberg. Och det här, jag pratade om Frölunda den första perioden, hade problem att få ut pucken. Här är det Malmö i sin sida som har det. Och vilket gör att Lenz senare skede kan kliva runt. Joel Lundqvist har vinnat andra duellen, tar emot tacklingen, kommer in. Och lite studspuck går vidare till Tom Nilsson som trycker in den. Men det är frukten av att man är slarviga i spelet med puck i första skedet. Men också frukten av att till här Patrik Karlsson, oh, det sveper, skottet sveper över ribban bakom Marmelin. Och ser ni att man har 10 förluster, 3 vinster och de har kommit på övertid. Alla åldrar. Joel Lundqvist mot Mastomäki. Take cirkeln. Ja, ni kan ju bedöma vem som vann den. Och Örebro som tog pucken efter ett tag i alla fall. Louis Eriksson. Här Patrik Karlsson som har skapat en del. Lundqvist, det gör han bra. Och här kommer Petter i Lindbom. Oj, oj, oj! Vilken etta! Var kom den ifrån? Petter i Lindbom. Det säger pang, boom, swish, krysset, ribba, stolpe, in. Allt på en och samma gång. Och Petter i Lindbom har kvitterat. Och han
har börjat göra en hel del poäng, den finske backen. Det var sjätte poängen på de sex senaste matcherna. Fint förarbete Joel Lundqvist. Men titta hur han knäpper hit den. Oj, oj, oj. Vilken ärta. Han såg nästan förvånad ut själv. Var det jag som knäppte in på det viset? Svaret är ja. Och Frölunda har kvitterat. Fjärde målet för Petter Lindbom som har växt in i säsongen. Fick en del kritik tidigt. Har visat kvaliteter ju längre säsongen har gått. Är ju en oerhört rutinerad erfaren spelare som kom från Florida Panthers inför den här säsongen. VM och OS-guld finns på meritlistan. Titta där, det är hans poängsvit. Och Frölunda har kvitterat för andra gången ikväll. Ja, bekväm med den typen av yta. Innala hämtar in. Innala med den vändningen. Som sagt, trötta Brynäs-spelare. Samtidigt som Lesch letar och du hittar han Innala! Och Veviläinen fortsätter att spela eminent hockey i Brynäs-kassen. Som sagt, det ryktas i finsk media idag att han har lämnat in och vill flytta. För det har blivit för mycket båsöppning för Anders Lindbäck finns med. Och en sån här målvakt ska inte öppna båsdörrar. Han ska spela hockey hela tiden. Ny viktig teckning nere hos Veviläinen. Och det är Patrik Karlsson som förlorar den mot... ja, det var det där med tröjorna, ja. Det var Björninen. Och här är det Björninen igen. Vänder, vrider, får till passningen. Grönlund. Här Ryan Lash, 4 minuter drygt kvar av tredje när den pucken kommer. Lash finns här, lite yta. Mål, så gör han mål! Han har gjort 2 mål via Brynäs spelare. Det här är Ryan Lash kväll. Han måste åka förbi macken och köpa lotter. För när han skickar in pucken så går den via Brynäsare och in. Och det är alltid... Riktigt pratar man och slänger in puckar mot mål. Men att 2 stycken går in i mål. Det är inte helt vanligt. Det är ett bra anfall. Maximal otur för Bertilsson den här gången. Han tar bort sin markering precis som han ska göra. Och via skridskon går den pucken in. Och Ryan Lash har gjort 2 mål egentligen. Han har inte gjort något. Men man räknar ju så och titta. Nu var mannen själaglad och frun i huset tänkte att vi står över kvällsmaten. Det är inte över än, det är 3.50 kvar. Frölunda återtar ledning. In alla får assistpoäng. Joel Lundqvist lägger ner. Det pratas år efter år, vissa perioder, att nu är han slut. Karlsson. På kanten till Innala. Tekniske finländaren som tar sig framåt. Innala igen. Stoppar och så finns Karlsson centralt. Här blir det farligt. Innala! Ah, det är reducerat. Frölunda gör mål. Jerre Innala för 4:e gången den här säsongen. Och snabb replik från gästerna här. Och den hitresta klacken får se Jerre Innala göra sitt 4:e mål för säsongen. Alltså nyförvärvet från finska ligan. Helt öppet där alltså. Det är ambifri där Innala. Viktigt mål för Frölunda i matchen.
Tre snabba mål, inte spelat halva första perioden. Rasslar till hela tiden. Kvist håller undan för Westfält, lämnar över till Ryan Lash. Hasa som ska vara speldosa, nu öppnar man upp lite grann med passningar som vrider och vänder så in då framför mål där Lundqvist står i sin Lundqvist-position. Patrik Karlsson med 40 sekunder kvar av numerärt överläge. Filip Johansson driver den här enheten. Friberg. Filip Johansson. Och så lyckas Tom Nilsson balansera på rätt sida blå linje. Louis Eriksson är nära att få klubban på en 2-0-puck. Vrider man runt, Patrik Karlsson skjuter, returen ut i mål! Filip Johansson! Ja, du Mitell, det är 11 sekunder kvar av utvisningen när 2-0 för Frölunda kommer. Lindroth var utvisad och födelsedagsbarnet Filip Johansson firar med bästa presenten 2-0. Ja, ett mål och tass från Johansson efter knappt en period där, tänkte jag säga. Drygt en period, det är jättebra. Först och främst återigen, man tar tillbaka pucken flera gånger. Lou Eriksson hämtar en pass och sen låter man pucken göra ett bra jobb. Där pratar man med varandra och där är ju Tomkins väldigt långt ute. Ser såklart lite flytt att pucken studsar, den studsar. Henrik Björklund är inte riktigt med ut. Och sen är det smask upp i taken när pucken landar på Filip Johanssons klubba. Och det gör han ruggigt bra när han trycker iväg det där skottet. Det dansas och jublas i Skandinavium. Det är den 23 mars 2023. Filip Johansson fyller naturligtvis då 23 år. Och han gör 2-0 i den 23 spelminuten. Det är hans dag så här långt. Bergqvist sätts under press. Genom mittzonen vill man snabbt och via Ejsel, men det är bomstängt för Färjestad. David Edström. Det var han som la passningen när målgivande. Och så titta hur de sätter in pressen. I tisdags mot HV så befann den här ungdomsligan sig mest i offensiv zon. Nu vinner man pucken igen. Titta här hur de spelar hockey. Grönlund skjuter. Och titta! Vad är det som händer? Isak Born har varit ombytt 27 matcher. Han gjorde sitt första SHL-mål. Och nu är han iskallare än en isklass. Och lurar bort en av ligans bästa målvakter. Han är tvåmålsskytt. Och leendet, det är från öra till öra. Vilken kväll för Isak Born. Och ungtupparna spelar hockey som om de trodde att det var i juniorserien. Men det är det inte. Utan de skapar på det här viset mot SHL-lag. Och Isak Borns genombrott, det bara fortsätter. Han har fått mycket beröm tidigare. Nu börjar poängen att ramla in. Men två mål i en och samma period. Gissa om han mår gott där. Oj, oj, oj. Timeout tar Claes Östman. Och samtal pågår. Tufft läge. Frölunda gör en oerhört stark första period. Tittar vi på den där borta tabellen så blir ju inte Östman gladare. Men det där är sett över hela säsongen. Någonstans är det ändå så att Linköping är på väg. Man har vunnit två av senaste fyra borta exempelvis. Mm.
Näsén. Kvist. Eklind. Här kommer Johannesson, skaffar sig läget, men det är täckande Petri Lindbom där. Så vänder det. Greco, snabbskinnare, skarvar fram den där, men den är för brant för Jari Innala. Innala åker in i kortsargen. Frölunda blir en man kort i hemjobbet. Icing. Brynäs senaste målskytt, Nick Olesen, hade ytterligare ett läge att näta. Ganska likt det här målet som Patrik Karlsson gjorde för Frölunda. Man hittar direkt in till Olesen i slottet. Bra avslut. Palve Strömgren inne för hemmalaget. Här kommer Greco. Det är bra för Lasu som utmanar Lindbäck. Och så elegant gör 4-2 för Frölunda. Niklas Lasu nätar. Och nu leder göteborgarna med 2 mål. Det är ett otroligt vackert hockeymål. Driver upp spelet. Hittar in frånvändning, hittar mitten. Och här ser Niklas Lasu ut som en 20-målsskytt. Håller i och lägger in en öppen kasse. Väldigt vackert mål. Niklas Lasu för sitt 5:e, alltså inte sitt 20:e. Nej. Men samtidigt, Staffan, hur är försvarsspelet? Ja. Hur kan han få komma in där framför Lindbäck? Vad gör Johannes Kindvall i det där läget? Sorteringen efter den här frånvändningen blir helt galen. Får man aldrig gå in i mitten där, utan där ska det vara stängt. Låt han ta ett avslut i så fall från starka sidan, det vill säga på målvaktens högra stolpe. Han kommer också olyckligt såklart i en bra Brynäs-period. De har haft ganska starkt övertag faktiskt, och momentum till sin fördel. Visst, det är ett vackert hockeymål av Niklas Lasu, men jag förstår ilskan hos Mikko Mannen. Han noterar ju också att det går ju alldeles för enkelt för Niklas Lasu. Det är tuffare motstånd för Lasu på en träning att ta sig in. Jol när man föll mot Växjö med 3-1. Vrålstarka här hemma. Starka totalt sett. Jättehomogent lag. Det är bara powerplay som hackar lite grann. Annars är det en målvakt som räddar egentligen allt. Så det är ett märkligt mål idag, annars har han räddat 2 frilägen och de få chanser som Frölunda haft. Det ska vi inte säga. Allt för mycket, det är 1:45 kvar. Men 3 mål, då ska ni mycket till och inget i spelet talar för det just nu. Ja, det är rätt låga, eller höga odds får man säga på det från Frölunda. Det är Skellefteå som vinner tillbaka puck igen. Andreas Wingeli. Det dribblar sig förbi Lindbom, det lyckas han inte med. Karlsson. Ja, det är han som har gjort Frölunda målet. Där går han för det andra och Louis Eriksson får möjligheten. Och då kommer en reducering. Den kommer med 1 minut och 6 sekunder kvar. Står han ska stå. Han har en jättehärlig näsa för det där Louis Eriksson. Var där egentligen hela kvällen. Och nu fick han pucken på tejpen. Patrik Karlsson också en av de spelare som har gjort rätt första dag. Det är många spelare i Frölunda som kör en liten alibi-match för att säga. Det är inte så att man kommer ut och är dålig på något sätt, men det är liksom, det är inte det där, det glöder inte, man sitter inte ihop. Det är... ja. Men nu kanske de kan blåsa lite liv i det. Ja. Nu är det 2 mål som skiljer. Möjlighet att plocka Lasse Johansson här, de är 1 minut och 6 sekunder kvar. Måste liksom plocka de absolut heta som måste spela, och framförallt de som gjorde mål nu måste ju definitivt spela. Roger Grönberg väljer också att ta en timeout här. Ja, självklart. Farbrorskedjan måste ju in igen. Om man gjort ett mål kan man göra ett mål till. Burström, alltså coachen. Rita lite grann. Sköt. Blaine Byron. Kanadensaren som kom från Berlin.
En spelare som har men växt in i det här laget och jag tycker att han tar mer och mer plats. Viktig teckning när det är Joel Lundqvist och så Horna. Och Joel Lundqvist. Oj oj oj, Max Friberg snor åt sig den pucken. Max Friberg kommer ut. Max Friberg gör mål. Max Friberg, evighetsmaskinen från Skövde. Ger hemma laget 4-3. Knuten näve från Roger Rönnberg. Och vilken lirare. Och vilken betydelse han har. Han har nu gjort 6 mål senaste 8 matcherna. Och det är ju så Horna som blir syndabock. Men framförallt är det ett fenomenalt nummer av Max Friberg. Oj, oj, oj. Sen har han lite flyt. För att när han lägger in den när han är förbi Kanada så är väl känslan att han lägger den på Kanadas benskydd och in i mål. Och nu är det bara drygt 3 minuter kvar. Och det är 10:e målet den här säsongen för Max Friberg. Och nu måste Oskarshamn framåt. Och här kommer Karlqvist. Bengtsson. Patrik Karlsson. Eller vad säger jag? Patrik Karlqvist in med den upp mot Somen. Och det blev farligt. Det blev farligt igen. Här är det Jakob Nilsson. Och så är det Norell. Samtidigt som hemmaklacken skanderar Friberg, Friberg, Friberg. Det där är Norell. Och så kommer Patrik Karlsson. Snett bakåt. Oj, oj, oj! Det där är ju pang! Boom! Swish! Upp i nättaket! Kaptenen stänger butiken! Och han skickar in 5-3! Med en handledare som är... utsäkt, delikat och väldigt effektiv. Skandinavium dansar för Joel Lundqvist. Till tonerna av Bob Marley. Och det är ett väldigt fint förarbete. Patrik Karlsson in i slottet. Joel Lundqvist. Och där brukar det vara ledigt, ja. Upp i nättaket. Nu är det 1:40 kvar och det är Frölunda som har pucken. Och allt talar såklart för 4:e raka segern. Men det är ju i sig Oskarshamn som man vet ju inte. Målvakten har de plockat. Så Horna tappar puck. Borgman vill gärna bli målskytt i återkomsten efter avstängning när han skickade den från egen zon. Men en hög klubba stängde vägen, därav avblåsningen. 1:07 kvar och inte ens Oskarshamn ska väl kunna mäkta med en sån vändning. Det var 2 snabba mål där. Max Friberg 16:49. Och 18:02, Joel Lundqvist som gjorde sitt 6:e. Oj, nu är det vinst varje gång! Och det är den kedjan igen! Den där kedjan som har funkat så bra! Max Friberg, Joel Lundqvist, då är det väl Patrik Karlssons tur
Tre mål på tre avslut. Så effektiva kan man ju vara om man ska vinna matcher. Och såklart blir det över åtta mål när Frölunda och Oskarshamn möts. 6-3. Det där med tekningar är viktigt. Joel Lundqvist är bäst i ligan. Han har varit topp 5 i 7 år i följd. Han vinner tekningen. Patrik Karlsson knäpper in. 6-3. Och Frölunda fortsätter i allra högsta grad med allra högst upp i SHL-tabellen. Där i stort sett alla lag utom 4 eller något sånt där är involverade i både nedflyttningsstrid och slutspelsstrid. Lasse Johansson försökte hitta röd spelare, men det läste André Pettersson väldigt bra. Här är det Mili som väldigt fint smyger in och håller inne skottet i första läget. Billings skickar vidare för André Pettersson. Fint, han håller undan. Passningen är för Billings. Ner mot Mili. Billings. De satsar. Oj, vilken passning! Och Ortio räddar igen, men inte den gången! Det är 2-0! När Frölunda radar upp möjligheter, Ortio räddar och räddar och räddar. Men till slut går pucken ut och han är inte med för flyttningen. Och det är Greco som slog in den igen. Han har varit utan poäng 5 matcher i följd. Nu är han 2-målsskytt. Alltså i det läget strax innan är det ju 2 HV-spelare som har möjlighet att skicka pucken åt skogen. Men då skickar man den åt Greco. Och här kommer nästa spelvändning. Och då är det motsatt som går på kasse. Här är det Innala. I bortre delen fanns Greco för att göra sitt tredje. Anthony Greco. Ett 2-målsskytt. Skjuter via målramen upp i droppnätet bakom Fredrik Dickov. Tom Nilsson, det här är ju någonting som Roger Rönnberg och company älskar att se. När han går ner och med nästan livet som insats går ner och täcker undan det skottet. Och sedan tungt avslut här utav Oliver Kaski. Med Anemili som finns placerade framför Fredrik Dickov, en reslig dansk målvakt som mäter 195 cm i strumplästen. Och har man då Andy Mealy 174, ja, det, ni ser ju själv, det är en viss nivåskillnad de två spelarna emellan. Och Dickov i den situationen hade inga större problem att titta över huvudet på Andy Mealy. Frölunda fulltaligt. Och Ryan Lash får direkt från utvisningsbåset möjligheten. Borgman, skottläge, bra skott Borgman! Och det är Joel Lundqvist som är framför oss. Spännande att se här nu om det är lagkaptenen som då i sådana fall styr in sitt tredje mål mot HV71. Och i och med den styrningen, mina damer och herrar, så kliver nummer 20 upp i 500-klubben. Vi säger stort grattis, Joel Lundqvist.
Ja, det är en milstolpe som han har, SHLs mästerspelare genom tiderna. När HV71 slarvar lite grann, Joel Lundqvist gör som Joel Lundqvist gör. Han parkerar framför motståndarmålet och styr in den baljan för en reducering. Men framförallt för sin 500:e poäng i SHL-sammanhang. Och för det så lyfter vi på hatten för Joel Lundqvist och gratulerar. Joel Lundqvist, 195:e mål när det kommer mer ifrån Anthony Greco. Serien och första semifinalen krävs ju bättre än så nu om det ska bli någonting. Louis Eriksson. Patrik Karlsson, Louis Eriksson försvarar pucken. Ta hjälp av Borgman, Ludvig Nilsson ut mot honom, Louis Eriksson igen, nu för Patrik Karlsson. Friberg mellan cirklarna, Borgman tar avslutet. Filip Johansson försöker kontrollera den där pucken. Vid Borgman, Patrik Karlsson vill ha den, Borgman spelar ett annat alternativ och hämtar aktellbryter. Det är så öppet till Patrik Karlsson, han i sin tur kan ta in pucken. Måste Borgman leverera den pucken snabbare. Karlsson har dels ett skottläge, alternativ passning också. Så där. Friberg åker, Ludvig Claesson, och den fångas upp den där pucken. Bra läst av Keegan Lowe. Ja, verkligen. Och halva tiden är spelad av utvisningen på Brian Cooper. Hasa för Lars, nya powerplay-spelare inne. Lars blir ett ganska enkelt byte, pucken ändå för Hasa. Filip Hasa med ett avslut och returen för Lars. Meten utanför. Pucken ligger fri och det uppsnappar Erik Josefsson. Nyttan är Josefsson, nu ser de här kritiska lägena i matcherna. Lars, Inala, Lundqvist, pucken högt upp i luften, Koivistos, klubban lyfts av Inala, Regreco, Lars, Ryan Lars håller i och så spelar han för Hasa som skjuter in och som på nytt leder i Skandinavium, Filip Hasa. Hasas eftermiddag i Skandinavium. Ja, det är ju Filip som har haft ett fint slutspel. Han har ju tagit den här positionen vid Ryan Lash enhet, om jag får kalla den för det. Även om Lash inte har varit en poängspelare. Den här spelar han upp. Joel flyttar in, han flyttar med Martin Lundberg en aning. Eller ursäkta mig, Glenn Gustafsson en aning. Öppnar upp den ytan. Ser vi, där flyttar Joel Lundqvist in. Öppnar upp ytan för Hasa. Som trycker in den pucken mellan benen på Emil Larmi. Och när Lundqvist byter position så nu, då ställer han sig i ansiktet på Larmi som inte ser Hasas skott. Håll 0-3 på klockan, Frölunda leder med 3-2 och har brutit måltorkan i numerärt överläge också mot Växjö den här säsongen. Läge för Louis Eriksson. Tungt skott, men Larmi har kontroll på Trissan. Han gjorde ett mål i grundserien, Filip Hasan. Han har gjort 3 i slutspelet. Ja, fått en allt större roll. Skottet, Lundqvist. Jag tycker han inte är skymd i den utsträckning Larmi ändå faktiskt. Även om platsbytet blir lyckosamt för Frölunda. Nilsson.
Marcus Ylvegård. Och så tappar han pucken och Otto Stenberg får den igen! Och han gör mål! Nej, det är inte Stenberg, det är Edström! Och då är det en av ungtupparna som gör det viktiga 2-0-målet. David Edström! Efter att Malmö gjort misstag bakom egen kasse så är Edström där gånger två. Han gör sitt andra SHL-mål i karriären, den unga karriären. Han är fostrad i Hovås. Han är född 2005. Och att han heter Edström, det är ju för att pappa Mike är ifrån Denver. Ett snabb handledare. Och David Edström har gjort mål. Och gissa om pappa Mike hoppas att Edström ska bli bräftad av Colorado när det blir så dags. Det sägs däremot att David Edström själv har Chicago Blackhawks som favoritlag, så han kanske helst. Ja, Rögle gör det väldigt bra, Niklas. Eller är det så att Frölunda är underbåliga i sitt sätt att agera? Ja, det tycker jag. Ja. Det här finns det ju noll självförtroende hos hemmalaget. De har ju hittat jättehärliga vägar att vinna matcher de senaste månaderna här i Frölunda, men inte är genom powerplayet. Där finns det ju en uppsida. Roselli Olsen. Lash. Petter i limbo. Här är det Folin. Rögle är fulltaligt nu. Pucken ställer sig på högkant. Ja, pucken för långt fram. Och det här är ju en extrem färskvara. Och oftast när man spelar sämre, då krånglar man ju till det och man blir långsam. Ja, det är Morsak. Lämna för loss. Oj, oj, oj! Det säger pang och boom och svisk. Underkant ribba 1-0 Frölunda. Vilken kanon! Det är Niklas Lasu. Helt plötsligt växlar man upp tempot i, när man kommer in och blir fulltalig. Alltså Rögle är fulltalig. Då kliver man in, då spelar man lite på kroppen. Då gör man saker lite mer rejält här i hemmalaget och tar tillbaks pucken. Svårt spel. Ludvig Larsson får en taskig passning. Där kliver Morsak fram direkt och sen är det inga krusiduller från Niklas Lasu. Precis på det sättet man ska spela när man har fler på isen. Alltså gå på måltryckskottet. Det är Kalle Klang också skym precis i skottläget där. Det är ett stort potagbart, det är jättefint skott. Från kanske Frölundas jämnaste spelare den här säsongen skulle jag säga. Ja, han ligger på 10 plus inför matchen. Det är bäst i Frölunda. Det här var hans sjunde mål så här. Mycket mål har han inte gjort sedan han var i Finland den och det är på säsongen. Nej, och det är ju så viktigt att den här typen av spelare bidrar med den. Till exempel om man inte får leverans då från en Ryan Lash till exempel. Så att Frölundas bredd har ju varit viktig så här att etablera de topp 6 här. Senast jubilerade han med att komma upp i 600 SHL-matcher. Ikväll gör han sitt sjunde mål för säsongen, Niklas. Ja. Slarvigt av Rögle som har dragit på sig två utvisningar men ändå gjort en bra första period. Men jag säger sådär med tanke på att man har 5-6 riktigt fina lägen, Patrik. Man måste hänga både ett eller två mål på de lägena. Fyra. Man är alltså sämst i ligan sett totalt sett. Men tre mål i de tre senaste matcherna. Och det finns ju spelare som verkligen behärskar spel i nummer ett överläge. Ryan Lash har ju varit... Och titta här! Oskar Ståhl Lyrenäs vinner duellen. Man blir ju inte förvånad. Här kommer Max Friberg. Joel Lundqvist. Jakob Nilsson. Ryan Lash. Pontus Johansson. Frölunda vill att 81 ska ha pucken för att lägga den avgörande mackan, det vet alla. Där kommer det passningsspel som är lysande! Storartat! Och det är Ryan Lash som ligger bakom det. Direkt passningen. Max Friberg. Lundqvist i sitt område. Så spelar man powerplay. 2-1 Frölunda.
Att göra mål i powerplay ger självförtroende. Nu har man gjort 4 mål. Och det här är alltså på den fjärde matchen de senaste. Först den lilla avgörande delen att Lash får igenom första pucken. Och sen vinner Joel Lundqvist som han ofta gör kampen där inne. Rögle hinner inte dit. Och Frölunda åter i ledning. Frölunda tar ledningen i matchen med en 2-1. Lasse, bort till bilen. Gör 20! Titta här, Tembellini får en bjudning! Adam Tembellini, oj, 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 oj! 4 för Frölunda, 3 för Växjö. Glenn Gustafsson. Bengtsson räddar kvar den. Mycket trafik var det framför och då är det klokt av Bengtsson att kasta in den. Greco snabb på skridskorna. Patrik Karlsson får den. Patrik Karlsson håller. Där är han stark och klok. Och Folin lägger nästa in mot det farliga området. Hur gick den in? Hur gick den in? Var det Greco? Frölunda gjort 3-1. Äntligen med Greco. Har gjort sitt första mål i Frölunda-tröjan. Han har sett lite rappare ut, gjort några fina byten. Nu får han göra sitt första mål. Och då är Norovje Rönnberg nöjd. För han tror ju fortsatt på Anthony Greco, även om spelet inte riktigt har stämt hittills. Starkt förarbete Patrik Karlsson. Folin kastar in. Ja. Det är ju fräckt gjort. Det är en målskytt som gör sig där. För pucken, den liksom bara dimper ner där. Och då är det inga tveksamheter. Greco bara liksom snärtar dit den. Och Åhman hinner inte reagera när det kommer en ny spelare. Och knäpper in den. Och det är 3-1. Jörgen Jönsson har begärt timeout. Och säkert skönt för Anthony Greco. Och får mosa den här målnollan. Amerikanen som senaste säsongen på 66 matcher gjorde 59 poäng. Ett start 18 blankt. Och jag är ruggigt intresserad av hur matchar Luleå sitt lag. Man tappar Mario Kempe. Vad går man ner på? Vilka får spela mycket? Vilka kan göra mål? Jo, Julius Honka kan göra mål. Han ska vara inne. Ja. Så mycket som det går. Brännström är ju duktig, han ska vara in och så vidare. Nu till exempel Tyrväinen, Sallinen, Brännström. Mm. Där Nico Petri har fått flytta på sig till förmån för Tommy Sallinen. Här kommer en 2-1 situation. Linus Nesene på kollare spelar där borta och det är nära för Niklas Lasse. Roselli Olsen! Och den går in! Det är 4-2 Frölunda! Så lyfter Mats Roselli Olsen pucken mot mål och den går i maskorna. Nej, jättemärkligt. Jättemärkligt. Jätteläge till att börja med när Tyrväinen backcheckar ner. Det har hänt 2 gånger faktiskt. Man får ett andra läge. Men varför ligger Ove Lassen alltid ner? Ja, det är en berättigad fråga. Här har vi den. Lassen alltid ner. Han kommer inte upp, han kommer inte upp, han kommer inte upp, han kommer inte upp. Den där bland det märkligaste någonsin har sett. Varför kommer han inte upp? Nej, vi måste få se det här. Titta här. Fastnar han? Fastnar han? Gjort illa så han ligger... Ja, det där är... Han fastnar på ena benskyddet tror jag får en annan... Ja, den där är... Riktningen vad det ska ha. Just... Och inte göra misstag. Luleå idag har gjort några såna här... Ja... Erik Gustafsson som har sett misstag. Det här är ett misstag. Det var säkert något från andra mål och sådär. Dömt bort just nu också, men... Det där håller inte från en av SHLs bästa målvakter där. Det är jättemärkligt faktiskt. Ja. Det är en väldigt bra beskrivning. Jättemärkligt. Ja, det där... Och då har vi det här... Jag pratar om tålamod och kanske inte har så mycket om tålamod där, men det sätter ju alltid ett helt annat perspektiv för Luleå. Ja, nu måste man ju släppa tålamodet. Nu är det ju bara gasa fram.
Bra tackling utdelad av Johansson. Anton Johansson för 0-4 alltså. Jag hörde att studion berömde honom där och han fortsätter då spela på ett klokt sätt. Rättad av Detroit för övrigt. Fina dragningar av Isak Born som är uppmärksam nog och titta omkring sig så att ingen medspelare hade glidit över. Offensiv blå. Grönlund. Långa uppspelet kom igen från Lindholm. Här är det Joel Lundqvist, det är faktiskt 3-1 och där är avslut och det är 2-1 Frölunda. Filip Johansson knäpper upp den i första krysset. Och känslan var någonstans att Frölunda utnyttjade ett halvdant utbyte från Leksand. Filip Johansson får möjlighet, siktar in sig och knäpper in den. Ja, ser det Anton Johansson backen här. Först lite slarvigt att backen Anton Johansson kliver upp och ger en bra tackling på Lindholm. Men det öppnar å andra sidan upp ett 2-1 läge för Joel Lundqvist och backen Filip Johansson. Till lika gamla Leksandsbacken som gör det där målet återigen. Här skjuter man högt upp på Mantas Armanis. Filip Johansson dunder genombrott som gör det i år i just Leksand som du var inne på. Efter det blev han ju faktiskt vald i första rundan om Minnesota. Men det var en passning som kom vid Leksands blå. Här kommer läge för snabb replik. Det är Kemper! Och han försöker att vägga in den. När Dicko var långt ut. Nytt läge. Kemper håller i. Kemper håller i och letar vid bort det.